Då är så välkommen till Dalen TV där vi ska ta lite pulsen på damtränare Kristi Hjernberg och klubbdirektör Urban Karlsson. Vi ska fokusera på damsidan. Vad säger du efter 8 spelade omgångar? En tuff start. Började tufft redan mot Uppsala premiäromgången. En match som vi ändå tyckte att vi borde ha en bra chans i. Sen har Uppsala visat att de har varit ett lag att räkna med i år. Gått som tåget, måste man säga inledningsvis. Vilket kanske inte många hade räknat med. Vi har haft en del tuffa matcher. Som vi kanske känner själva att vi borde ha presterat lite bättre i. Så har vi mött många topplag. Placerade topplag nu då. Så att lite tungt har vi haft det. Men jag sett Uppsala en jätteöverraskning att de skulle ligga, var ligger de tre eller något där efter 8 omgångar, är en jättestor överraskning. Ja, och där har de ju verkligen visat att det är inte bara en one woman show där, som man kanske kunde tro inför, många trodde inför att det var Delgado som skulle bära hela laget, men det ser man ju bland annat matchen mot oss, så går väl poänglös om jag inte minns helt fel. Och Det har ju visat sig att det är många i det laget som har klivit fram. Och leder i interna poäng, det är med en poäng tror jag för nästa spelare. Så att det är verkligen inte en... De har fått ihop det jättebra, det laget måste jag säga. Viktig seger i helgen. Ja, absolut. I vinden mot Jönköping. Ja, vår tredje raka i vinden är väl. Riktigt kul. Och såklart sköna poäng för oss. Känner du efter 8 omgångar ibland? Ja, framförallt viktigt att vi vann nu, att tjejerna vann nu mot Jönköping. Och ja, tycker väl att det har varit, jag vill hoppas på någon vinst till i alla fall. Och känt, nu är det väl bara 5 poäng upp till slutspelsträcket, men ja, det är väl det man har hoppats på, någon vinst till. Men det har varit mycket skador och många borta och sådär, så att... Gäller väl att fokusera på att få tillbaka spelare nu och kunna träna hårt och ja, lyfta laget igen. Man vet att kapaciteten finns där om alla gör sitt jobb och alla verkligen krigar för det och ja, verkligen gör allt man kan. Och det kändes ju som matchen i helgen var lite en 6-poängsmatch lite grann, om man nu ska tänka strecket neråt. Hade ni förlorat den så hade det varit öppet. Nu känns det som, vad är det, 5 poäng som skiljer nu eller 5 poäng som skiljer? Ja, visst är det så. Det är klart att det var en vattendelare den matchen. Det gäller ju att slå de lagen som man ska efter sig, så är det ju. Och ja, jag tycker att vi gör en solid insats och vi absolut visar att vi förtjänar de där 3 poängen några gånger om. Så att det är, som Urban säger, vi ska ha haft några segrar till hittills. Någon seger till hittills i alla fall för att det känns helt bra, men... Men det är bara att jobba vidare. Det kommer några roliga matcher framöver som vi ska spinna vidare på det här och ta lite poäng. Hur ser det ut spelschemat nu framöver? Det är ju spelet nu till helgen då, Eurofall Floorball Tour. Och sen så är det, nu ska vi se om man får rätt, Huddinge borta, Mora hemma och sen är det Täby hemma. Täby hemma, precis. Inom en vecka, det är 15, 20, 21, va? Stämmer precis, vi spelar fredag, söndag eller fredag, lördag. Fredag, lördag. Fredag, lördag till och med. Så att det är 3 roliga matcher faktiskt som är framför oss där. Hur går tankarna inför de 3 matcherna? Ja, vi vill ju gärna ta lite poäng, så är det ju. Och personligen känner väl jag att Huddinge-matchen och Täby-matchen skulle bli lite roliga. Mora är ett bra lag, men jag tycker det var intressant att se också att de, även om det rann iväg mot Malmö, så var det väl 0-0 efter första perioden där. Och jag menar, vi vet att vi kan rubba alla lag och det ska bli riktigt roligt att möta Mora som är så pass duktig. Säger du Urban om de här 3 fighterna? Ja. Huddinge nästa, det är all fokus på den. Men som jag sa tidigare, det känns som att fokusera på att få tillbaka några spelare, träna hårt, komma rätt med allting. Så att då kommer poängen också. Jag tror inte man ska se så långt fram, utan ta varje träning och varje vecka här nu framöver och jobba därifrån. Min känsla är att man helst ska ha minst 3 poäng på de här 3 matcherna ändå för att känna att man har hugget på slutspelet. Ja, det beror lite grann på hur det går runt omkring, men ja, vi vill ju gärna ha mer än 3 poäng på de 3 matcherna. Absolut. Om vi går över och tittar på spelartruppen, hur ser det ut där? Du pratar en hel del skador. Ska vi...
se lite grann hur är statusen där. Om vi tittar målvaktssidan, har Wirtig varit med i slutet. Tjäderborn har inte funnits med de sista matcherna. Nej, vi har ju fått ta hjälp av Isabella Longo där från Division 1 och gjort det väldigt bra. Wirtig har också gjort det bra på matcherna, så att vi känner oss ganska trygg där för tillfället. Sen har vi ju några skador på backsidan då, och där känns det också som att det börjar ljusna lite grann. Vi har haft Julia Forsgren och Emil Jansson borta ett tag. De har börjat kliva på träning här nu i veckan, och nu har vi ju bra också med 2 veckor till nästa match, så att förhoppningsvis så kan de börja komma tillbaka och kanske vara aktuell för match då innan VM-uppehållet också. Men det får vi se hur, vi ska inte stressa någonting där, utan men det känns ändå som att de är på väg tillbaka. Mm. Maja Stoltz, långtidsskadad. Är det någon förändrad status på henne? Ja, hon, det går bättre och bättre för henne, och hon har fått börja löpa och lite så nu, så att det känns, det är fortfarande en bit bort, men det känns ändå som att hon är mer taggad än hon har varit på hela försäsongen, och hon känner väl också att det börjar på hända grejer, så att ja, vi får se hur rehaben går framöver, men kanske att det kan börja hända i det efter jul, man vet aldrig. Mm. Ivarsson försvinner, spelar 3 matcher till, va? Ja. Det var ju någonting vi hade gjort upp om innan hon skrev på, att eftersom hennes syrra ska gifta sig så kände hon att i Australien så kände hon att ja, men kunde bara lova fram till i december. Och sen var hon osäker hur det skulle bli efter. Nu har hon bestämt sig att hon åker i december och kommer vara i Australien till i maj, om jag inte minns fel. Så att, det blir inget mer spel för henne, utan vi får tacka henne för den här tiden när hon åker iväg och så. Och hon känt att hon har ju varit med och hjälpt till. Mm. Sandra Johansson har spelat 3 sista matcherna med er. Ja. Blivit utsett till matchens lirare i 2 av dem. Mm. Är hon den naturliga ersättaren, eller är det mer spelare på väg in? För mig är det lite 2 olika spelare så. Och vad heter det? Känns jättebra med Sandra. Hon när hon kom till Division 1-laget har ambitioner att ta sig upp i SSL, och redan nu har hon fått chansen, gjort det bra. Och jag kan bra tjej och allting, verkar komma in bra i gänget, så att vi är supernöjda med det. Det är klart att hon kommer fortsätta att vara kvar i SSL-laget som det ser ut nu. Mm. Mm. Vad tycker du om Sandras insats? Ja, hon har varit jätteduktig. Hon har ju varit och tränat en del under hösten också. Så att hon har ju fått chansen att visa upp sig. Och det är bara att säga, men hennes 2 liksom matchens lirare utnämningar är absolut inte felaktiga. Utan hon gör en jättematch på Gotland och samma sak i helgen, väldigt bra. Hon har ju spelat tillsammans med Ivarsson nu, och de har kompletterat varandra väldigt bra faktiskt. Och Sandra är ju en spelare som har mycket innebandy i sig, så det verkar troligt att säga att hon har gjort det så bra. Mm. Tittar vi forwardsidan, har också en del skador. Camilla Lindström som blev skadad mot Iksu. Ja, oturligt. Hon fick väl vibron, tror jag, med Iksu. Det var över sig. Det var lite otydligt där. Eller oturligt. Men vi får se hur illa det är. Hon väntar på svar från magnetröntgen just nu. Så att vi får se vad som händer där. Mm. Ida Gategård har inte heller spelat i slutet, skadade sig mot Linköping, va? Ja, var en liten duell i hörnet där som gick lite illa, men samma där, hon är också på väg tillbaka, och vi får väl se, den här veckan kommer hon fortsätta köra rehab, men kanske att hon kan få köra nästan fullt innebandy på från och med måndag, så att även där är positivt faktiskt. Mm. Fortsätter beta av skadelistan, Palmer, ryggskada, va? Ja, hon har lite ryggproblem, men faktiskt så fick hon börja träna idag, så hon var med på övningarna på träningen idag och ser ut som lite grann som en kalv på grönbete, såklart, när man har varit borta så många veckor från innebandyn, så att vi får hoppas att vi får ta lite lugnt, men vi får hoppas att hon är tillbaka. Så, Den sista jag har noterat skada på, det är Statin. Vad har vi för status på henne? Ja, samma där. Det har ju varit lite tungt för Statin faktiskt, men nu har vi... De har gjort en plan nu för henne, och vi får väl se hur det går, men man vet att det kanske kan vi få henne till så pass bra form hon kan då till fram till jul, så får vi se liksom hur, om allting funkar, så är det inte omöjligt att hon kan vara med i Falun-matchen. Mm. Otroligt otursförföljd, var skadad nästan hela förra säsongen också. Vad säger du om forwardsidan, Urban? Det är ju tråkigt med så mycket skador. Det är inte så mycket vi kan göra åt nu. Det gäller att hjälpa dem och stötta dem och
peppa dem och komma tillbaka och ändå se upp så att man inte skyndar tillbaka för fort så att det blir skador igen, utan några av de här tjejerna får nog vara lite försiktiga och ta det steg för steg och bygga upp så ordentligt innan man kan gå riktigt för fullt. Självklart tittar vi på om vi kan hitta och få in någon fler spelare, det är ingen tvekan om. Är det något du kan nämna? Nej, inte så just nu, det kan jag inte säga. Men vi håller utkik. Mm. Jenny Holmgren var med senast uppe i vinden, hoppade in när Brussel blev skadad. Mm. Är det ett namn som... Alltså Jenny, hon är ju en suverän spelare som alltid gör sitt yttersta och en bra lagspelare och en som driver på laget och en bra tjej. Och vi kände väl nu med de här skadorna att vi ville prata med henne inför förra veckan. Hon hade hoppa in och hjälpt division 1-laget lite grann då innan. Om hon kunde hoppa in och hjälpa SSL-tjejerna och, som hon har spelat många år med. Och hon sa ja och tränade några pass och även med mot Jönköping. Så vi får väl se vad som händer där. Mm. En annan tjej som får ta dem hoppa. Jag såg division 1-laget mot Notviken och såg Emelie Norlinder. Ja. Fick stå och studsa och hoppa efter två mål. Ja. Är det en spelare också som ni pratar om eller? Det är alltid kul att se Emelie hoppa efter hon har gjort mål. Det är väl få som kan vara så nöjd när hon har gjort mål som hon. Och det är härligt att se och kul att hon spelar. Vi får väl se. Det var bra att hon hjälpte oss division 1-laget och blev matchvinnare där med två mål efter 4-3 seger mot Notviken som var en viktig match för division 1-tjejerna. Så att vi får väl se. Det är väl, ja. Känner du, Christer, de nya spelare, om du sneglar, finns det något IBF som kan vara aktuellt att plocka upp eller hur känner ni? Vi har ju haft några tjejer som har varit och tränat med oss och så, men det är ju vi sätter ju fullt på att få tillbaka de som är skadade för tillfället, men det är ju inga dörrar som stängs där och det visar ju hela Sandra grejen att det är ju så vi vill jobba lite grann. Mm. Finns det potential i division 1 så ska den upp i SSL, det är ju hela tanken med det, med upplägget, så att där stängs absolut inga dörrar. Sen är det ju otroligt roligt att se en sån som Melina och Linda, hennes energi, det är ju, när hon har varit på träning någon gång och gjort mål också, hon blir lika glad där. Det är, hon sprider energi runt sig. Sådär. Hon och Therese Mini Andersson är de två gladaste innebandyspelarna som finns i världen, ska jag säga. Så sagt, nu väntar några matcher 15, 20, 21 var det va? Mm. Hur ser upplägget ut till den 15 med träningar och sådär? Ja, vi har ju nu spelat i helgen och då kommer vi ha lite alternativa grejer istället och sen så kör vi fullt ös nästa vecka, fyra träningar och sen åker vi ner till Huddinge och spelar bortamatch. Mm. Ni valde senast att korrigera lite grann i försvarsspelet, är det något som ni kommer att fortsätta med eller har ni gått tankarna? Ja, alltså vi har ju pratat om det hela säsongen att vi vet ju att vi har en grundtrygghet som har funnits sedan många år, men vi får se hur vi gör framöver. Det funkar uppenbarligen bra mot Jönköping. Mm. Någonting annat som du känner du bra? Nej. Runt damerna? Kan väl berätta att Natalie McNeil, att vad heter det? Hon kom till mig och kände att hon ville gå ner någon division och spela i närområdet med Torén-gruppen och efter förhandlingar med dem så har vi beslutat att vi har sålt henne till Torén-gruppen. Att har slutat till våra SL-damerna. Mm. Bra. Mm. Då får vi önska lycka till nu. Mm. Huddinge nästa. Jajamän. Och haka på slutbeståget. Jajamän. Är det så? Bra, då tackar vi så mycket för oss. Tack. Tack.